Varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben och för dig som är orolig så kan jag säga att det kommer komma en genomgång av de tre sista lagen ur ett fantasyperspektiv lite senare här i mitt i veckan. Så om du är intresserad av det så kommer det komma. Men de kommer bli lite kortare eftersom jag inte har någon intervju, men vi kommer ändå gå igenom de lagen och fantasyalternativen i de lagen. Men idag så ska vi gå igenom lite vilka spelare som är helt givna, eller ja, kanske någon är halvspikad, men framförallt de som är spikade och några spelare som jag håller mig undan. Och om du gillar det här materialet så dra gärna en tumme upp. Prenumerera gärna här. Var också med, interagera, haka gärna på min liga. Och som sagt, missa inte deadlinen som är nu på lördag. För nu är det bråda dagar, nu är det dags att spika laget. Och en spelare som är helt spikad i mitt lag, det är ju Modesto. 6,5 miljoner, han är back i ett AIK. AIK har ju tradition ganska starkt försvar. Vi kan ju se också på att hans returns 2022 är 7 plus 11. Det är ju visserligen finska Honka i finska ligan. Så en liten asterisk där. Det kommer kanske inte riktigt översättas i poäng i allsvenskan, tror jag inte. Men han vet ändå hur man gör inlägg och det har han ju visat. Och han vet hur man skaffar poäng. Och han ser riktigt intressant ut. Och nu är han 1 miljon billigare än sin kollega på andra sidan 81. Och hyfsat lika i offensiva hot. Om jag turas om lite varannan match och går framåt lite mer så väljer jag Modesto. Han är helt spikad i mitt lag för 6,5 miljoner. Inte minst med tanke på det grymma schema som AIK har. De börjar ju borta mot, visserligen mot Halmstad. Men jag skulle ändå säga att det är ett Halmstad som kanske kommer ha lite svårt att göra mål i år. Fortsätter mot Norrköping. Hammarby är en tuff defensiv match. Men sen är det ju Värnamo och Sirius borta respektive hemma. Så det ser bra ut för Modesto tycker jag. Och han är helt spikad i mitt lag. Några andra spelare som jag håller ögonen på, det är dels Bussanello och det är samma sak där. Han är ju billigare än Tinnerholm på andra sidan kanten i Malmös backlinje. Och Tinnerholm kanske är lite mer offensiv, men för att få plats med dem så kikar jag ändå lite mer på Bussanello just för att spara de pengarna. För nu är det ju ont om pengarna när man vill trycka in så mycket pengar som möjligt i mittfältet. Det gör ju också att en sån som Rösler blir högintressant. Han spelar, han är given i Mjällbys backlinje för 4,5 miljoner och kommer samla en hel del defensiva bonus i år, så känns det som en spelare som är riktigt bra komplement och man faktiskt kan spela de flesta matcherna eftersom Mjällby har ett väldigt fint inledande schema. Jag tittar också lite på Elias Andersson i Djurgården. Djurgården har ju inte visat någon defensiv form värt namnet. Offensiven har väl varit helt okej så här, så 6,5 miljoner kan man argumentera är Elias Andersson värd det. Men han har ju visat sig vara den mest offensiva backen i Djurgården och 6,5 miljoner känns väl helt okej om man bara skulle kunna tro att Djurgården skulle kunna hålla en enda nolla någon gång. En annan spelare som jag har kikat lite på och som faktiskt är i laget nu, det är också Rönning. För 4,0 miljoner så har man ju ingen som är garanterad speltid, men Rönning kommer nog få under sina minuter ändå. Men han är inte spikad, utan det är en sån spelare som man fyller laget med bara för att kanske få någon minut i eventuellt, men ändå ha någon på bänken eftersom man vill ha så mycket pengar som möjligt spelande i startelvan. Sen har vi också Kurt Lus, kanske lite populistiskt alternativ, men 6,0 miljoner. Jag tycker att det är helt okej för en backlinje som är lite underskattad. Och han är visserligen ganska välägd, men det behöver inte, absolut inte vara fel. Han har visat landslagsbacken att han har ett offensivt hot också. Så 6,0 miljoner känns ändå helt okej för Kurtan. Nu till några spelare som jag avstår. Den första är Sätra och hans kollega. Mittbackskollega är ju 1 miljon billigare och jag tror inte att han kommer göra så mycket mer poäng än honom, så den miljonen väljer jag att spara från Sätra och jag avstår Sätra helt enkelt. Och samma orsak till Otieno, som vi sa, 1 miljon billigare är också Modesto på andra kanten och hyfsat liknande hot framåt, så jag avstår helt enkelt åt igen, och även om både han och Sätra är ganska välägda. Och sen Djurgårdens svaga defensiv gör väl kanske att de flesta undviker i alla fall mittbackarna i Djurgården. Och faktiskt också jag, 7,0 miljoner är på tok för mycket för en... Om det skulle visa sig att Danielsson fick tillbaka sitt offensiva hot på fasta situationer. Och om det skulle visa sig att Djurgården börjar hålla nollor, är absolut Danielsson ett jättefint alternativ. Men som det är nu så håller jag mig helt undan honom och Djurgårdens backlinje. Kanske. Eventuellt kanske Elias Andersson smyga in lite där köksvägen. Går vi upp till mittfältet lite, så en spelare som helt spikade är ju Samuel Gustafsson på 6,5 miljoner. Och det är ju riktigt prisvärt för en spelare som tar vissa fasta situationer som kan leda till offensiva bonus. Han samlar också på sig bra med defensiva bonus. Och vi ser att även om det inte varit så mycket returns förra året i Allsvenskan, 1+5, alltså 1 mål och 5 assist. Och kanske inte kommer bli så jättemycket mer, även om jag tror att lite förbättring där.
Så är det ändå defensiva bonus och en stabil spelare för 6,5 miljoner har jag svårt att tacka nej till. Och man får ju också chansen in i Samuel Gustav, eller in i Häckens anfall, även om det inte är den mest offensiva av de pjäserna givetvis. Men 118 poäng, tresiffrigt för en spelare som är 6,5 miljoner. Jag tror att han kommer toppa den siffran och krydda den kanske med lite mer. Och tittar vi på ägandesiffran som är 30% där också så ser vi att det är fler som tror det. Ett ganska lurigt schema ska sägas för Häcken, för många av oss fyller oss ju på med flera Häckenspelare framåt och bakåt. Just nu har jag två stycken i mitt lag, men Elfsborg borta, tuff defensiv, Hammarby hemma, tuff defensiv och Kalmar vet vi inte riktigt vad vi har dem. Sen blir det lite bättre med Sirius borta och Värnamo hemma. Så det är lite lurigt schema, men de svenska mästarna har visat bra form och det kanske inte kommer bli så jättemycket nolla de tre första matcherna, men det kommer definitivt bli en del mål. Och Samuel Gustafsson kanske kan överraska oss alla och göra ett mål, men för 6,5 miljoner så är han given och spikar i mitt lag. Och en annan som också är spikad, både för lite rädsla men också lite tro, det är ju för att han har sett så bra ut så är det nästan 50% av spelen som äger Besara och han är spikad och nästan spikad som min kapten i omgång 1 också. Han är den dyraste spelaren i spelet och från honom kan man ju gå till vilken annan spelare som helst. Så är det så att när BK Häcken och Gnaget i omgång 2 och 3 kommer där så kan man ju alltid välja, ja jag ser att siffrorna hoppat lite här men det är de fem första omgångarna, inte de sex första omgångarna. Men är det så att man tvekar lite där i omgång 2 och 3 så kan man ju faktiskt gå till en annan spelare, hoppa på Bernhardsson i tvåan eller något sånt där. Sigurdsson verkar het och Norrköping verkar få grejerna på plats. Men inledningsvis så sitter han fint där och det gör han både med tanke på bonus, både med tanke på att han hade 195 poäng, fantasypoäng förra säsongen men också för att han vann poängligan på 11 mål och 12 assist. Han tar alla fasta och det är för mig i Bayern är starkt, som är starkt på defensiv eller på fasta situationer också så är han given. Och första matchen Degerfors bra, sen det kanske lite svårare Varberg i fjärden bra, Malmö i femman svår. Men inledningsvis i första omgången i alla fall så är Besara given och det är han ju både för att han är extremt bra, sett extremt bra ut men också för att om han lossnar där och om många har kaptensbindel på honom då kommer det göra ont. Och då hamnar man grymt mycket efter från början. Så lite rädsla, lite tro, men det är också för att han har sett bra ut på försäsongen. Och en spelare som kanske får en halv spik av mig, det är ju AC. Orsaken till att en halv spik är både för att jag kanske inte riktigt har bestämt mig, men hyfsat bestämd är jag också. Och det beror mycket på tanke på att Malmö spelar först i omgång 1 och i omgång 2. Så Malmö kommer, vi kommer få startelvan och det enda problemet med AC som vi har haft det är att han var skadad. Det är därför han bara fick 9 poäng förra säsongen. Och man kan argumentera att det är 89 poäng är lite för 11,5 miljoner, men vi vet ju att AC, när han är i form, när han får spela framskjutet som han har fått göra nu under Rydström, då gör han både mål och assist. Han kan vara på straffar och allt möjligt. Så AC är riktigt intressant spelare och just nu sitter han i mitt lag och han är väl halvspikad och ett schema Kalmar hemma. Jag tror att Malmö kommer visa vill jag göra en poäng av den matchen och verkligen markera att de är tillbaka. Sen är det BP, Göteborg, Norrköping, Hammarby, Varberg och Hammarby är lite svårt men i övrigt kan vi väl säga att det är ganska överkomligt motstånd mot för ett Malmö som jag tror kommer växla upp i år och springa hem SM-guldet. Vidare lite spelare i mittfältet som jag håller koll på. Jag är lite osäker överlag på offensiven i Bayern med tanke på att det kommer roteras och även om vi lyckas få startspelaren i våran 11 så är det inte alls säkert att det blir 45 eller 60 eller 70 minuter så man vill ju ha spelare som är spikade och spelar i princip hela matcherna och det gör att det känns lite osäkert men Majed känns som att han har en riktigt stor höjd och för 7,5 miljoner kan han verkligen bli en sån spelare som kanske gör en, två poäng några matcher men också gör 10-15 någon match så det är svårt att veta vad vi har dem och det är svårt att veta vad vi har Majed när allsvenskan drar igång men jag har ögonen på honom lite men han kommer nog inte hitta in. En annan som kanske inte heller kommer hitta in med tanke på att det är så trångt på mittfältet, det är ju Rosengren. Mjällby har ett fint schema och för 5,0 är han involverad i spelet så absolut en spelare som är värd att ha med och har honom i ditt lag och känner att du är nöjd med det så är det intressant och man kan ju argumentera för att man tar honom istället för en 4,5 i mittfältet och fyller på lite starkare backlinje. Kanske är det en bättre strategi än att maxa mittfältet med fem mittfältare som jag har nu. Men Rosengren ser fin ut för 5,0 och Bernhardsson känns ju också fin. Det känns som den som är mest spikad av yttrarna i Elfsborg och vi vet att om vi har en ytter i Elfsborg som är spikad då är han absolut värd 8 miljoner och kanske till och med hade varit värd 9 miljoner. Så jag funderar kring Bernhardsson men jag är inte riktigt spikad på honom och inte riktigt såld heller på Sadiq.
Även om man just nu finns i mitt lag, men man vill ju så gärna ha den där chansen på ett mål, två mål eller ett hattrick, för det kan Sadiq göra i tecken när de verkligen kommer igång. Så 9,5 miljoner behöver absolut inte vara fel, även om vi börjar komma upp på ganska mycket pengar nu på en enda spelare som inte har straffar och sånt där. Jag kikar också lite på Djurgården på hans år, och Djurgården har ju så otroligt fint schema. Det är bara det att de inte har visat någon form. Djurgården känns tveksamt, men får jag med någon från Djurgården så har jag i alla fall backat ner från 8,5 miljoner Wikheim till 7,5 miljoner Asoro, så jag sparar lite pengar där. Och blir det någon Djurgårdsoffensiv så är det nog Asoro som hittar in i mitt lag. Spelare på mittfältet som jag håller mig undan, det är ju dels Fischer. Han ägs av 11% och har ju sett bitvis ganska bra ut, men bitvis ganska osynlig ut också. Vi vet ju, han verkar vara en riktigt duktig spelare, men jag tror att han kommer vara ojämn. Och när vi kommer upp på mittfältare på 10,5 miljoner, då vill jag ha lite mer än den osäkerhet som Fischer erbjuder. Och med tanke på Besara och Sigurdsson som man skulle kunna argumentera för, och med tanke på AC som jag redan nämnt, så blir det trångt på mittfältet, och Fischer, han har helt enkelt för lite för att platsa i det gänget, i alla fall i nuläget i mina ögon. En annan spelare som jag är osäker på rollen är Ortmark. Han är ju 10% ägd, men jag är inte alls säker på att han kommer göra så mycket poäng än som han gjorde förra säsongen, så jag håller mig undan honom. Och jag håller mig undan Norrköping överlag. De ser inte riktigt ut att ha fått koll på grejerna och har haft extremt otur med skador också. Den tredje spelaren som jag håller mig undan är ju Berg i mitt Djurgården. Han är ju 9% ägd, och det är väl mycket för att han levererade och presterade så bra förra säsongen. Men i Djurgården har han inte ännu kommit in i spelet, kommit in i matchtempot. Han har ju varit lite skadad, varit lite borta där, så han har inte spelat matcher. Och han kan absolut bli en spelare som kommer in i mitt lag lite under säsongen, men inledningsvis med tanke på osäkerheten så håller jag mig undan. Tittar vi längst fram så har vi Alexander Johansson. Han har varit spikare från dag ett i mitt lag, och han kommer fortsätta vara spikare om han inte blir skadad. 6,5 miljoner anfallare, och han gör ju mål i princip varje match för Mjällby, och det kommer nog bli lite mindre mål när vi är väl kommit till Allsvenskan, men ändå deras uppspelspunkt, anfallspunkt, han kan samla bonus också, han springer mycket. Det är inte en sån som står och väntar på bollar, utan han jobbar hårt och kan återerövra bollen. Och 6,5 miljoner är ett riktigt bra pris, och jag tycker att han borde vara i betydligt fler än de 26,3% av lagen som är här. Så Johansson är spikad i mitt lag. Han hade 103 poäng i fjol, mycket tack vare en god fin höst i Varberg. Och 6 plus 3 fick han, alltså 6 mål och 3 assist, och det kommer han dubblera tror jag i år, den poängskörden. Och tittar vi på deras schema här, de fem första matcherna, återigen här, det blir fel i grafiken, så är det Varberg hemma, Värnamo borta, Degerfors hemma, BP. Sen är det Elfsborg, schemat blir lite tuffare, men de fyra inledande matcherna är ju otroligt bra för Alexander Johansson och för hans Mjällby, vilket gör att det känns som att man måste dubbla upp, eller kanske till och med lutar åt en trippel upp på Mjällby. Det kan vara så att man dras med lite för mycket i ett dåligt lag på försäsongshypen här, men de är extremt prisvärda också spelarna, så absolut inte fel att ha trippelt i Mjällby. Kikar vi på andra spelare som jag har lite ögonen på, så tycker jag att Gudetta har gjort det bra. Han ser ut som att han är involverad varje match, och han gör bra avslut, dåliga avslut. Han nickar utifrån boxen, djupt in i boxen, så han är involverad och gör. Och mycket kretsar i AIKs slutdel av anfallet kring Gudetta, vilket gör att 10,5 miljoner kan absolut vara värd. Även om det i mitt lag skulle innebära att jag måste nedgradera en premium i mitt fält, och jag är inte beredd att göra det för Gudetta som jag är lite osäker på. Och AIK har väl inte riktigt fått koll på grejerna än. En annan spelare som jag kikar på lite på framöver, det är ju Rajovic. Jag hade honom från början i mitt lag. Kalmar har ett lite svårt inledande schema, vilket gör att jag avstår. Men jag har helt enkelt ögonen på honom, och under säsongen kommer han säkert hitta in i mitt lag lite längre framöver. En spelare som jag skulle kunna ta in i mitt lag från början, det är ju Selkovic, och det har ju funnits lite osäkerhet kring Engvall, men det känns ju ändå som Selkovic kommer bli huvudpunkten i det anfallet, och jag tror att det är han som kommer göra mest mål också, fler än Engvall, så 6,5 miljoner känns fortfarande som ett bra pris. Är det så att du inte har så mycket pengar i anfallet, så är en spelare som kanske kommer spela är Alhamlavi i Varberg. Och som sagt, Varberg är osäkert, men jag tror att de flesta matcherna kommer han starta för, och vi har ju ingen 4,5 miljoners anfallare som startar regelbundet, så en 5 miljoners anfallare som troligtvis är förstahandsalternativet, vad det nu betyder, i Varberg är ändå intressant. Och jag tycker också i Värnamo, även Ademi på sin ytterkant som har vissa fasta situationer och ett offensivt hot och verkar ganska pigg, och känns som att han hittat sig själv lite igen i Värnamo efter floppen lite i Djurgården som har varit. Så 6 miljoner håller jag ögonen på, men han kommer nog inte hitta in i laget från början.
Lite spelare som jag avstår det är helt enkelt Thelin, och han är för dyr, det är för mycket pengar, han ser inte tillräckligt involverad ut och han kommer göra sina mål men han kommer inte göra sig värd priset 10,5 miljoner. Jag tror inte det i Malmö, inte som Rydström har spelat på försäsongen. 15% har honom men jag kommer inte vara en av de 15%. Och likadant är det med Saidi, 15%, det är osäkerheten fram. Han kan göra en match, han kan göra 90 minuter i en match, han kan få 30 minuter nästa match. Jag är osäker på Bayerns offensiv och för 7,5 miljoner vill ha en spelare i anfallet som spelar. Just med tanke på att anfallare inte får så mycket bonus så vill man att de ska få åtminstone 2 poäng för att de spelar minst 60 minuter. Och den sista spelaren är Faraj, han gjorde ju mål där första träningsmatchen för AIK. Det kändes som att det kanske skulle flyta på i Gnaget för honom, men han har ju inte riktigt fått förtroendet sen och det känns som att allting kretsar kring Guetti och han spelar andra fiol där och 8 miljoner för en andra fiol i AIK är inte riktigt värd att betala för det instrumentet just nu. 10% tycker det, men jag tycker nog inte det riktigt. Så det var allt för idag. Glöm inte att dra tummen upp. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att haka på ligan. Glöm inte deadline. Och framförallt, kom ihåg att om det går bra i allsvenska fantasy för dig, då är skicklighet. Går det dåligt, det är otur. Men fantasy, det är inte meningen med livet. Så gör det inte till meningen med livet. Tack för idag. Fler videor kommer framöver. Bland annat så kommer det komma en video med lite strategi tillsammans med FBL Swede. Så håll ögonen öppna, prenumerera så missar du ingenting, så säger vi tack för idag.